Vintertid är inte bara kallt utan också mörkt större delen av dygnet i Riksgränsen. Från mitten av december till början av januari kommer solen inte ens över horisonten. Och så fort det finns dagsljus så roar sig barnen i snön. På skidhotellet längst upp i norr har det som mest funnits 640 asylsökande av 20 olika nationaliteter. De flesta från Syrien, Afghanistan, Eritrea och Irak. شمالی بودنش زیاد مهم نیست. منتها بودن اینجا مهمه. چون سختی که تو راه کشیدیم انقدر زیاد بودش که اینجا سختی اینجا در برابر اون هیچه. Skidsäsongen i Riksgränsen startar den 19 februari och Migrationsverket flyttar nu de asylsökande vidare till andra boenden. Många flyttas till andra turistanläggningar. Bara i Norrbotten finns avtal med Pite havsbad där asylsökande inkvarteras innan sommarturisterna anländer för att sedan flyttas vidare till hotell i bland annat Arjeplog, Skellefte eller Luleå där det finns ledigt boende. För skidhotellet som haft flyktingar istället för skidgäster sedan oktober har asylmottagandet haft stor betydelse. Inkomster på 350 kronor per asylsökande vuxen och dag har gjort det möjligt att ha 20-talet anställda på plats. Dels är det ju ekonomiskt, så kan man ju inte sticka under stol med. Men det finns väldigt mycket hjärta med i det också. Vad menar du då? Ja, det är ju väldigt många som känner att nu kan ju vi också bidra. Vilken betydelse har det för branschen som sådan att kunna ha beläggning när man annars har lågsäsong? Vi kan driva en anläggning, vi kan ha öppet och vi kan också få behålla personal som annars kanske som vi tappar för att vi har för korta säsonger. Ekonomiskt naturligtvis är det ju väldigt bra. När skidhotellet nu töms på flyktingar är det många avsked. För fyrbarnsfamiljen från Afghanistan bär det nu väg med buss till ett nytt boende. همه جوره از همه مردم کشور سویدن تشکر میکنیم چون ما یک پناهجو بودیم ما رو به عنوان پناهجو پذیرفتن این همه امکانات برای ما دادن از همشون ممنونیم احساس چیزی دارم که تنهایم دو تا بچه مریض دارم معلوم نیست چه جور جای برم باز از اینجا توی یک کمپ دیگه میخوایم بریم هنوز هیچ مشخص نیست فقط خیلی استراب دارم